Skyddade personuppgifter kallas ibland även skyddad identitet. Det betyder att personen antingen har en sekretessmarkering eller skyddad folkbokföringsadress. Samtliga personuppgifter kan vara skyddsvärda. Därför hanteras bara personnummer på de intyg i webbcert som kan utfärdas för personer med skyddade personuppgifter. Här är en person med skyddade personuppgifter. I webbcert ser du namn, personnummer och en indikation på att personen har skyddade personuppgifter. När du utfärdat ett intyg för en patient så anonymiserar webbcert intyget när du skriver ut det eller skickar det vidare elektroniskt. Anledningen till detta är att inte röja eventuella skyddade personuppgifter. När du skriver ut eller skickar intyget till mottagaren så innehåller det endast personnummer. Det är också bara personnummer som lagras med intyget. På så sätt går det inte att särskilja intyg för personer med skyddade personuppgifter från intyg utfärdade på andra personer. En annan anledning till att det bara är personnummer som lagras är att det inte ska finnas personuppgifter i intyg som utfärdas innan en person eventuellt fått skyddade personuppgifter, eftersom det inte går att göra ändringar i redan signerade intyg. Om du som intygsutfärdare har skyddade personuppgifter kan du välja att använda webbcert som vanligt, men det finns några saker som du ska vara uppmärksam på. När du signerar ett intyg kommer ditt namn och information om den vårdgivare och vårdenhet som intyget är utfärdat på att vara synligt. Ditt namn kommer också att visas vid eventuell ärendekommunikation kring intyget med intygsmottagaren. Ditt namn och den vårdenhet du arbetar på kommer också att registreras i loggar och loggutdrag. Första gången du använder webbcert kommer du behöva bekräfta att du mottagit den här informationen. Om du väljer att inte göra det kommer du inte att kunna använda webbcert. Du bekräftar att du tagit emot informationen genom att godkänna detta. Då kan du använda webbcert och hantera och utfärda intyg. Vill du inte signera med ditt namn kan du skriva intygsutkast och sedan låta någon annan behörig på vårdenheten signera intygen.